allesammans och välkomna tillbaka till dagens video. Idag ska vi göra någonting löjligt roligt och det är Jaclyn Hill palette. Jaclyn Hill har släppt en ny palett med Morphe och givetvis så blev jag sugen på att testa. Innan så blev jag säga att jag undrar varför jag är så himla röd. Så är det exakt 650 grader varmt här inne. Vi har precis varit ute med hunden. Jag har stressat hem efter jobbet för att jag vill filma den här videon. Ni vet, all the things. Så att det här, det är ingenting permanent. Jag är bara röd idag. Okej. Så, Jaclyn Hill har släppt en ny palett med Morphe. Och jag är löjligt taggad. Jag har inte varit tyst om mina åsikter. Om Jaclyn Hill. Sedan hela grejen med hennes egna märke. Anledningen till varför jag väljer att stötta det här är för att det här är Morphe. Precis som att man kan göra en collab med Anastasia Beverly Hills eller vad som, så har hon gjort en med Morphe och jag är inte den som är den. Från hennes egna märke kommer jag aldrig att beställa något, tror jag. Och det skulle vara om märket håller sig levande i många år, men det tvekar jag på. Men i alla fall, där har ni mina åsikter, där kan man ju diskutera till ända. Men jag har köpt den här. Jag är jättetaggad. Jag har betalat 38 euro för den här. Precis som alla Morphe-paletter, tänkte jag, alla deras collab-paletter. Och 38 är alltså med 10% off när man använder en Morphe-kod. Så här ser den ut, där flög den iväg. Så här ser den alltså ut. Usch vad den luktar starkt. Fy fan vad fin den är. Alla som har följt mig någon längre tid vet att min favoritkombination, det säger alltid, är rosa och lila. Och orange och gult är verkligen högt upp också. Så det här är verkligen en Margareta-palett. Innan vi dyker in i den så tänkte jag också säga att jag har den första Jaclyn Hill-paletten. Eller tekniskt sett är det här den andra. Hon gjorde typ en favorites-palett för 100 år sedan. Men den har jag inte. Det här är i alla fall Morphe och Jaclyn Hill-paletten. The original. Den här är pretty beat up. Som ni ser så har jag klistrat in här för att veta vilka namn det är. Och som ni ser i den nya paletten. Så har de faktiskt fixat det, vilket är riktigt nice. Den här har jag använt fruktansvärt mycket, jag älskar den här. Det här har varit en av mina absoluta favoritpaletter. Den har härliga färger, fina neutrala, fin formula. Ja, men jag gillar verkligen den här genuint. Sedan släppte hon ju också The Vault. Och det här var alltså de färgerna som inte riktigt fick plats i hennes palett. Så hon valde alltså att göra 4 stycken mindre paletter. Och för er som aldrig har sett dem kan jag ju visa er då. Det är Morphe, Jaclyn Hill, The Vault. Och det här är Dark Magic. Sedan så är det, nu ska vi se här, det är så länge sedan, Bling Boss. Sedan är det Ring the Alarm. Och sedan är det i den Armed and Gorgeous. Så ser de ut. Och det här voltet flippade ju folk över. Alltså, holy shit vad mycket drama det var på den här. Folk sa att man har fått dåliga paletter, att de var dåligt pressade, att något var fel. Och det var det. Shit, vilken drama det var om det här på nätet. Men det voltet som jag fick är jättefint. Jag har använt det här inte lika mycket som jag använt original paletten, men väldigt, väldigt, väldigt mycket. Och mitt är absolut inget fel på. Det är inte den bästa formuleringen som jag har testat, absolut inte. Men för 4 paletter och det här priset, jag kommer inte riktigt ihåg vad den här kostade, men så är jag jättenöjd. Men när det var så mycket drama så valde jag att inte göra en video på de här, för att jag orkade inte fira upp på det. Men jag har pratat om det vid några tillfällen att jag definitivt tyckte om den här. Och jag älskar min Jaclyn Hill palett. Det som jag tänkte göra här är att visa er den nya paletten då, som heter Jaclyn Hill Palette Volume 2. Bredvid varandra. Det har säkert ni sett då på 1000 olika sidor redan. Jag är knappast den första och knappast den sista. Så här ser de alltså ut bredvid varandra. Den nya paletten är fortfarande ganska neutral. Jag vet att den ser väldigt skrikig ut, men det är faktiskt inte en superskrikig palett. Men den är väldigt, väldigt fin. Saken som de har ändrat på och verkligen förbättrat är shade-namnen syns ju på paletten nu, vilket jag tycker är ett måste på alla paletter, speciellt i den här prisklassen, för den är inte billig liksom. Så det tycker jag är jättebra att de har gjort. De har också ändrat förpackningen. Om ni ser så här, den första Jaclyn Hill är typ ett matt. Och den är väldigt, väldigt skitig. Och blir skitig väldigt, väldigt lätt. Nu ska vi se här. Och Jaclyn Hill, den nya nu då, är glansig. Jag tror att Morphe har gjort den här glansig också. Sen den här släpptes. Men jag köpte den här i första släppet. Så jag vet faktiskt inte ärligt talat. Men det här är alltså den nya. Men nu har jag tjatat i säkert 5 minuter. Och jag ska sluta. Jag ska bara lägga bort. Vad ska jag lägga allting? Jag ska bara lägga bort den här gamla paletten. För nu ni ska vi använda Jaclyn Hill Palette Volume 2. It is beautiful.
och jag kommer att visa er lite mer här snart. Jag har inte swatchat den här än, jag har inte gjort någonting. Jag hämtade ut den på posten för några minuter sedan och jag är orimligt taggad på att testa den här. Så jag hoppas att ni är med mig och tycker det ska bli kul att testa den här. Lämna jättegärna en kommentar om Jacqueline, om hennes märke, om den här paletten, om Morphe. Dina åsikter helt enkelt nere i kommentarsfältet så får vi allas åsikter. Men som sagt, jag är jättetaggad, det här är verkligen min typ av shade range. Så vi zoomar in lite och kör igång. Herregud vad röd jag är. Jag förstår inte, alltså jag har en ganska stark naturlig rodnad emellanåt. Och den går ungefär på samma ställen som det här är, men den är väldigt väldigt nu. Gud vad varm jag är, hela jag kokar. Jag kommer börja med att lägga ögonskuggsbas på mina lock och det är P. Louise Base. I shade nummer 01 har jag nu, för 02 är slut, så nu är det 01 jag kör. Och jag vill bara säga att det här är ju givetvis ett första intryck. Jag kommer att göra en video, om ni gillar den här videon så kommer jag göra en video med 3 looks one palette. Där jag gör flera looks, kanske lite med de neutrala, lite mer skrikiga, allt det där. Idag blir det väldigt färgglatt kan jag säga. Men om ni vill se liksom fler looks med den här paletten så glöm inte bort att lämna en kommentar och tryck tummen upp. Så att jag vet att ni gillar det här. Men nu, P. Louise Base över hela ögonskuggslocken. Så, jag vet inte riktigt vilken ände som jag vill börja med. Jag vill testa, jag har några skuggor som jag definitivt vill testa mer än andra. Någonting som jag också tycker är viktigt att notera är att det här är några utav marknadens svåraste skuggor att formulera. Lila är ofta väldigt väldigt svåra, jag har få riktigt bra lila i min palett. Så hela det här hörnet är jag riktigt taggad på. De här riktigt, riktigt skrikiga orangea kan också vara lite svåra. Sen är jag lite intrigued på Heart On där, men jag tror i alla fall att jag kommer börja med Not My Journey. Första skuggan Not My Journey applicerar jag med 303 ifrån Linda Hallberg Cosmetics, som är en lite mindre penselbrush-ish liknande. Och den kommer jag packa på i mitt allra yttersta och lite, lite utvingat tror jag. Okej, den här lila är fantastisk, om jag får säga det själv. Jag har inte bländat den super mycket än utan mest packat på den, men alltså vilken jävla lila. Jag är excited. Jag kommer blända kanterna lite lite mer och det kommer jag göra med lite lite fluffigare pensel eller lite lite större pensel. Jag kommer faktiskt ta en Morphe och jag vet inte riktigt vad den här heter för det är tyvärr avskaft. Men det här är en liten platt pensel som är ganska grov ändå, som ändå bländar ordentligt. Så jag kommer blända den lite lite till innan jag går in med nästa shade. Och nästa shade som jag kommer använda, jag tror faktiskt att det får bli Tipsy Girl, som är en väldigt väldigt skrikig rosa, which I am very excited about. Jag har bländat ungefär halvvägs ungefär skulle jag säga på den rosa, men det jag verkligen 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 tycker är att jag tycker inte att de bländar in i varandra jättefint. Alltså de bländar in i varandra definitivt, men inte så fint som jag hade hoppats. Men jag ska fortsätta blända lite och jag kommer ta en större fluffigare pensel, en 711 ifrån Makeup Store, och fortsätta verkligen blända de här perfekt ihop. Och kanske också gå in lite med den första penseln, 303 från Linda Halber, och djupa upp den lila lite eftersom den försvinner lite när jag bländar kanterna på den. Okej, så det jag kan säga direkt är att de bländar väldigt fint faktiskt för sig själva. Ihop så bländar de helt okej, alltså när man lägger liksom en skugga uppe på och verkligen vill få ihop dem. Men de bländar absolut inte fult. Någonting som jag hoppas verkligen att ni ser är dock att den lila tyvärr gör så som så många lila gör. Alltså att den bländar bort i, vad ska man säga, när man bländar så blir det som hål i den. Det har inte blivit så på den här sidan, men det har blivit så här. Och då har jag ett litet litet hack. För jag vill att den här skuggan ska vara så fin som möjligt då givetvis. Men då tar jag jättelite och då snackar vi jättelite. Om du använder concealer som ögonskuggsbas eller vad som helst, någonting kladdigt bara. Och jag tar nog av lite av det där till och med. Och sen så, eftersom det är på en färg som inte är bländad eftersom det är i mitten, jag tar jättelite ögonskuggsbas. Och jag torkar av hela tiden för jag vill ha verkligen lite, annars kommer det bli fläckigt på grund av det. Jobbar in det i den lila. Tar penseln igen, nu slängde jag den på marken. Skulle det vara en video utan att slänga någonting på marken. Och sen packar jag på det lila igen. På det området. Det blir inte perfekt, det går inte på området som du har bländat. Men i det här fallet så var ju det mitt i liksom, där det ska vara som klarast. Så då blir det i alla fall mycket mycket bättre. Man, en vanlig dag så hade jag kanske svett bort och börjat om. Men det här är ingen vanlig dag utan vi gör ett första intryck på Jacqueline Hill paletten. Men första intrycket är bra, inte bäst. Jag har dock börjat med de svåraste skuggorna tycker jag. Däremot, det här ögat ser faktiskt riktigt nice ut. Det ser lite messy ut nu, det är okej att det gör det. Utan vi ska fortsätta med nästa.
Nästa skugga som jag tar är i alla fall positivity. Och det är en blandning mellan rosa och orange skulle jag säga. Att det är ganska rosa orange. Och den kommer jag bara gå in lite grann med. Precis där jag kommer göra Tough Cut Crease. Jag kommer bara packa den precis i kanten utav den rosa upp till. Och sedan kommer jag gå in i den bredvid som heter ska jag ta Feeling Myself eller My Man? Jag tror jag tar My Man på insidan. Och det gör jag hela tiden med den här Morphe-penseln då, som jag pratade om förut, som jag har avskavt namnet på. Okej, jag tog ju då alltså Positivity precis i kanten. Och sedan gick jag in med My Man, som är helt jävla magisk. Så fruktansvärt neonig, jätte orange och jättelätt att blända. Den gillade jag faktiskt verkligen. Nu ska jag skära ut ett Tough Cut Crease då. Det kommer jag göra med en platt pensel. Jag tar den här från Makeup Store. Det här är deras Lip Medium 602. Och ögonskuggsbasen bara. För att det är den jag har bredvid mig här nu. Jag har inte plockat fram någon concealer än. Så jag skär ut med den och gör alltså ett Tough Cut Crease. Och jag går ganska långt ut. För att den här lila inte ska ta över för mycket. Och eftersom den lila är lite fläckig, så går jag ut med den ganska långt ut. I'm so excited, jag älskar färgkombinationen. Alltså verkligen, det här blir så himla bra tror jag. Nu tror jag att jag kommer packa på gult. För att I'm feeling gult ändå. Jag tror att det kommer bli satans bra. Gud, tänk om jag packar på för mycket nu. Jag använder en Sigma F75 concealer och tar färgen No Joke, som är den matta gula, som jag hoppas är bra. Det är också en formulering som jag personligen har hittat fler dåliga än bra. Och det är en riktigt bra gul. Och nu är jag taggad. Så nu packar jag på den här på insidan utav locket. Okej, den är jättefin, jättepigmenterad. Men den blir också ganska fläckig. Jag vet inte om ni ser, men den blir ganska fläckig. Det kan vara för att en matt skugga så här är svår att packa på. Men alltså jag tror liksom att om jag gör så här bara, ser ni, så liksom försvinner den. Så att jag kan nog inte bara använda den gula tyvärr, vilket jag hade velat. Men som sagt, jag tar ett svep över den och då försvinner det lite. Jävlar vad snyggt det hade varit bara med det gula. Vad är det här bredvid då? Det här är Talia bredvid. Oj. Oj, oj. Ja, vi får se. Jag ska testa packa på den här hela vägen på det andra locket också. Och se om det blir likadant. Och så får vi se om vi kan rädda det på något sätt. Det här var ju onekligen en flopp. Och jag är så ledsen över det. För det här hade blivit så jävla snyggt. Och nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. För att om jag gör så här nu, kolla här. Nu ska vi se, jag hoppas att ni ser. Om jag bara drar jätteförsiktigt. Så faller allting bara av i bitar. Och jag vet inte riktigt vart annars jag ska lägga på. För att alla skimmer i den här paletten är ganska mesiga måste jag säga. Jag ska se här. Det här är, den här till exempel då är under den gula. Den heter Flawed and Odd. Den är liksom för mörk. Och den här som vi gjorde nyss, jag tror inte den kommer vara heltäckande nog. Alltså den är lite för transparent i basen. Men frågan är om jag ska testa. För de är ju jättefina, det var bara inte precis den effekten jag ville ha. Så, jag slår av den här penseln lite och testar och klickar över Talia, annars får jag testa något helt annat då. Något tråkigare. Åh herregud, om det ens är möjligt så gjorde det där allting mycket värre. Vad ska jag göra nu då? Alltså, fan också. Ni ser här att jag kan slå bort allt det gula bara. Alltså det sitter liksom inte ens fast. Ser ni? Jag testar att lägga lite mer P. Louise eyeshadow base. Och se om jag kan. Jag jobbar ett öga i taget och ser om jag kan bygga upp det genom att. Vet inte, jag kanske ska ta. Vet ni vad? Jag tar lite micellärvatten på en topp. Så torkar bort allting det jag har gjort själva cut creaset. Sen lägger jag en ny bas. Och sedan så testar vi att packa på den gula igen. Och ser vi om det funkar. Mm. Där kastade jag precis bort typ 10 minuter av mitt liv. För det blev inte ett skit bättre vill jag bara berätta. Men vi ska se vad det blir när jag bländar in. Nu tar jag lite utav. Fan, hela mitt bord här är gult nu. För att jag var tvungen att gräva så mycket. Nu kommer jag ta den lila bara och blända ihop dem. Och det gör jag med den här stora fluffiga penseln. Från Makeup Store 711. Åh gud, det går inte. Varför gör jag så här? Varför gör Morphe det här?
Jag har inte sett några recensioner alls, inga videor, inga Instagram tutorials, ingenting om den här paletten. Jag har hållit mig långt långt borta. Men jag har väldigt svårt att tro att om du jobbar på en matt bas, alltså en satt bas med puder som Jacqueline själv gör, tveka alltså. För det här blir faktiskt, det här blir fult liksom. Jag kan inte göra mjuka övergångar här än som jag liksom. Jag vet fan. Fan också, jag ville ju att det här skulle gå så jävla mycket bättre. För att jag ville verkligen ge Jacqueline en ny chans. Nu blir jag bara irriterad liksom. Ni ska se hur den jävla paletten redan ser ut. Usch. Och här kan inte, ni ser, här vill jag ha lila. Precis här nu, kolla. Och jag kan, om jag trycker jätte så, men sekunder det blåser så kommer ju den, det bara flyga iväg. Vilket suger. Notera att det här är inga konstigheter, såna här typer av looks gör jag hela tiden. Det ska inte vara konstigt att packa på matta på det här sättet. Nu måste jag ta en klunk alltså. Det ska inte vara några konstigheter att göra det här som jag precis gör. Det är samma problem som jag hade med bland annat James Charles paletten också. Vilket är så jävla tråkigt. Jag tror att det här är fan, ta med fatan, precis samma formula som James Charles. Nu när jag ens tänkte på det så ligger det nog fan åt det. Jag ska svepa upp lite under ögonen och se lite hur jag känner för allting. Okej, så jag har inte gjort någonting mer än att bara svepa bort allt sånt här. Ibland kan sånt lura en lite. Alltså det ser inte jättedumt ut. Så här i efterhand så tror jag att jag hade blivit mer nöjd om jag inte hade packat på en matt. Men sanningen är att det är antagligen någonting som jag skulle vilja göra ganska mycket. Jag ska zooma in er lite extra, nu får ni se min hud och så, men den är ju vad den är. Ni ser, här är den liksom fläckig i övergångarna. Och hur mycket jag än bländar där eller sådär så tror jag inte att någon människa i hela världen skulle få till det. Däremot så är övergångarna upp till väldigt snygga med bländen och så. Den lila ser faktiskt riktigt nice ut om den bara hade fått en finare övergång. Så att jag är absolut inte helt negativ, men jag är inte heller riktigt positiv om jag ska vara ärlig. Jag ska sätta på mig ett par fransar, det brukar jag göra en del också. Och gå och göra min bas. Och sen får vi se vad vi tycker när... så ska vi göra underögonen med givetvis. Och sen så får vi se vad vi tycker när det liksom... allt är ihop liksom. Så, där har vi det färdiga resultatet. Och åsikter har jag ju onekligen. För det första vill jag bara säga det, fy fan vad den här blir snuskig fort. Precis som med Jacqueline Hill paletten så måste man ju tvätta den. Tusan mycket alltså. Jag tror att jag har fått de mesta av mina åsikter under tiden som vi höll på. Lite besviken på den gula, men jag ser fram emot att testa den utbländad liksom, typ som jag la dem orange eller sådär. Överlag så tycker jag att tuggorna är fina, det är inga superskuggor. Jag tycker verkligen inte, vi ska se här, jag ska ta fram det samtidigt. Jag tycker verkligen inte att det är samma formula på de matta i Jacqueline Hill originalet, valtet och det här. Det står de vill framställa det hela tiden som att vi har tagit fram den här magiska formulan som vi har på både valtet, originalet, nubbet. Och jag blir så här, fast nej, jag tror inte på det. Nu har jag bara testat då, vad blir det då? 1, 2, 3, 4, 5, 6-ish. Fem stycken matta har jag använt och ett skimmer då. Skimmet, den här andra som jag rör, den här orangea, den känns väldigt mycket som de andra. Men jag ser fram emot att leka med dem lite mer. Som sagt, vill ni se en 3 looks och en palett och ni visar det i kommentarsfältet, då lovar jag att jag gör det. Och att jag gör det snart, inte skjuter upp det flera veckor, utan då fokuserar jag på den videon kommande dagarna liksom, så ni får det någon gång nästa vecka i så fall, tänker jag. Jag ser jättemycket fram emot att leka med det här hörnet. Det rosiga, röda, svarta. Det gillar jag också super mycket. Jag är inte besviken. Jag är heller inte så glad över den här launchen som jag verkligen hoppades. Jag var verkligen så här, för att jag vet att Jacqueline har haft ett riktigt jävla skitår. En del hennes fel och en del inte hennes fel. Och jag känner bara att jag hade bara hoppats att hon skulle få en sån jävla nice launch. Och alltså, jag vet inte, jag ska sätta mig och titta på lite recensioner efter det här nu och se vad folk har tyckt.
Personligen så är jag inte besviken, men jag är inte heller nöjd. Så rekommenderar jag den här paletten, det gör jag med lite reservation för att det kommer inte vara de mest rikt pigmenterade, lättbländade skuggor i hela världen. Men det är mycket skugga, för mycket färg. Och till skillnad mot många andra så tycker jag faktiskt att det här är riktigt, nu när jag ser den här i verkligheten, det är bra blandning på de matta, det är bra blandning på de skimriga. Det är lite neutralt men ändå ganska mycket färg. Den här kan man göra väldigt mycket olika looks med, och det tycker jag är en stor fördel. Så den här i kombination med original Jaclyn Hill paletten, ni kommer inte ångra er. Jag tror ingen kommer vara så här. Efter mina intryck nu så tror jag ingen kommer vara så här: shit, världens sämsta palett, jag är så ledsen att jag la pengarna på det. Men jag tror inte heller att det är så här: åh, det kommer inte bli samma hype över den här som Jaclyn Hill originalet. För att den här snackar ju fortfarande folk om som en av de bästa på marknaden, och jag tycker att den här är helt sjukt bra faktiskt. Så jag är jätte, den här ska jag whippa ut igen och leka lite mer med de närmaste dagarna också. Men som sagt, så jag tror att ni har fått mina åsikter där. Har ni några som helst åsikter om vad jag tycker, eller nej, ni får inte ha åsikter om vad jag tycker, men om ni har några åsikter eller tycker till om något eller inte håller med mig om någonting, så lämna gärna det här nere. Tråkigt att det inte blev en home run, men jag kommer definitivt att använda den igen. Jag känner mig snygg, jag tycker att det blev bra. Lite mer jobb än vad jag hade önskat, om jag ska vara ärlig. Men tack så mycket för att du tittade på den här videon. Glöm inte bort att lämna en kommentar, please. Och ha en fantastisk dag, för det är i slutändan allra viktigaste. Hejdå!